Jag vet inte hur zooma till. Idag ska vi på matchen. Jag vloggar ingenting för jag orkar inte. Best vlogger, 10 out of 10. Vi ska då helt enkelt bara chilla här en stund. Och sen så ska vi gå på match. Eller ja, äta lunch och sen gå på match. Så att det är ändå rätt gött. How taggad are you on 10 to 10? Eller 1 to 10? Det är här de sitter. Det var de stolarna man kör igår. Det sätter oss fan. New manager signing for Real Madrid. Fan vad gött att kolla på matchen här. Nej, fan vad ogött. Thank you.
Så men det är väldigt enkelt allt för den här videon. Och sorry, hon var jävligt dålig. Men det var helt enkelt allt jag kunde göra med det här alltså det, de här bilderna jag hade. För att jag hade inte så mycket, jag filmade inte så mycket. Och ja, men i alla fall, så det här var det bästa jag kunde få upp. Så jag hoppas verkligen att du har tyckt om videon. Och om du gjorde det, så glöm inte att lämna en like och prenumerera och sånt där. Men ni får ha det jävligt jävligt gött. Och nu är vi tillbaka i vanliga schemat igen. Så ja, men vi är helt enkelt tillbaka i vanliga schemat. Och hejdå.